Jag heter Annika Edgren och jag är konservator med specialisering på arkeologisk metall. Jag heter Lina Olenius. Jag är ansvarig för fotosamlingarna som intendent och jag är också fotokonservator. Och det är vi som har haft ansvar för eller i uppdrag att se över beredskapsfrågorna för föremålen på Malmö museum. Vi kan byta bild. Jag skulle bara berätta lite om museet. Vi har stora samlingar med alla möjliga sorters föremål. Vi har ubåtar, lok, arkeologiska föremål, stora fotosamlingar och allt däremellan. Och museet består av flera olika byggnader. Vi har Malmö slott med utställningarna och så har vi Teknikens hus, också utställningar. Och sen så har vi Centralmagasinet med där vi förvarar våra samlingar. Kan du byta bild? Oj, nej. Hoppade lite här, tror jag. Där. Där var det. Har det en ny funktion i Teams som strulade till det lite, men så, nu är det rätt bild, Nu är det rätt. Ja. Ja, vi har skrivit här när, vem, hur. Eller ja. Vilka är det då? När ska man använda, när ska man arbeta med det här arbetet? Beredskapsarbetet är ju ännu en arbetsuppgift som läggs till ens arbetsuppgifter. Vem ska jobba med det? Vi har tänkt att det är viktigt att ledningen ser till att vi får tid att jobba med beredskapsfrågorna. Och att det är ett prioriterat uppdrag från ledningen, precis som Sofie sa innan. Även om det då uppdateras årligen så tänker man att det är bra om det finns ett slutdatum för det här beredskapsarbetet. Vem är det som jobbar med det? På Malmö museum så är det våra samlingsintendenter, konservatorerna och magasinspersonalen. Och det är bra med olika yrkeskategorier för att man ser olika saker i samlingen. Och hur man gör detta, det behövs en samordnare eller någon som samordnar arbetet. Kanske delar upp det i delmoment så att det inte blir så stort. Ja, jag kan ta nästa. Ja, och vad betyder då beredskapsarbete för ett museum? Det handlar ju om föremålen då. Det har rått lite begreppsförvirring inom vår organisation. För man vill gärna blanda in liksom människor. Och det är nog många som har haft den kanske problematiken. Så vi får ju särskilja då på liksom en beredskapsplan eller en räddningsplan för människor, men att vi jobbar med hur vi räddar föremålen, för det är väldigt lätt att det blandas ihop eller har varit det i olika delar av vår kulturförvaltning. Man vill gärna liksom lägga samman det, så vi har varit rätt så noga med att särskilja att det här handlar bara om föremål. Och då har vi förtydligat de här begreppen för att reda ut de här olika delarna som ju går hand i hand, och delat in det då i riskanalys som är vid förebyggande katastrofer, katastrofplan och restvärdesräddning vid akuta katastrofer och undanförselsplan som är förebyggande vid hot. Så de här tre punkterna kommer vi prata lite om nu. Jag kan byta. Nästa. Ja. Då börjar vi med riskanalys som Erika nämnde också innan med det här riskanalysverktyget. Vi ser ju det som en skyddsrond för föremål. Alla har säkert gått skyddsrond för människan så att vi har en säker arbetsmiljö. Men det ska ju också vara säkert för våra föremål. Och varför man gör detta, det är för att minimera de riskerna som man faktiskt kan åtgärda. Vi kommer ju alltid ha risker som kvarstår. Vi har el till exempel. Det kan bli elfel och uppstå bränder och sådär. Men det är ju inte så vanligt nu för tiden. Men när vi använder riskanalysverktyget då, så har vi utgått från de risker vi faktiskt kan se på plats. Där vi har liksom verktyget som ett stöd med de rullistorna man kan gå in i. Så. Och att vi använder mindre arbetsgrupper och någon samordnare då. Och att i de här mindre arbetsgrupperna så tycker vi att det är bra om det är olika yrkesgrupper representerade. För man ser lite olika saker beroende på vilket fokus man har i sitt dagliga andra arbete. Så är man konservator kanske man tittar på vissa grejer lite mer än vad en intendent eller någon annan som jobbar med föremål skulle göra.
Sen det här med avgränsning, som ju allting avgränsa. Och vi har gjort det då per byggnad eller per magasin. Och det är ju för att det inte ska bli för stort och övermäktigt. Vi har 24 000 kvadratmeter här, så att det är ganska mycket. Och, så att vi har betat av bit för bit. Man hinner inte allt på en gång. Men bara så att det inte känns så himla övermäktigt. Och sen en årlig uppdatering då. Det kan ha tillkommit risker. Och det kanske är risker som är åtgärdade som man kan plocka bort. Man kan bocka av skönt. Och det är ju en av våra rutiner som ska ingå i verksamhetsplaneringen. Nästa. Ja. Katastrofplaner, restvärdesredningsplan. Det är alltså vid akut katastrof som brand eller vatten. Vi har... vad innehåller egentligen en katastrofplan? Och jo, det är ju då vilka föremål vi vill rädda först och hur man räddar dem. Våra samlingsansvariga intendenter fick i uppdrag att göra ett urval. De började med att välja de 10 viktigaste föremålen i varje samling. Så får de då överväga proveniens, unicitet, skick och så vidare. Och vilka föremål som går att rädda i en akut situation. Det kan ju inte vara de största föremålen. Man ska kunna använda trappan om inte hissen fungerar och så vidare. Så vi har gjort en 100-lista. Och vi håller på att packa föremålen. Vi har först dokumenterat dem. Uppdaterat i databasen. Och sen har konservatorerna börjat packa. Så förpacka de här föremålen. För att de då ska förvaras på en anvisad plats i respektive magasin. Och då ska räddningstjänsten kunna på insatskorten se var de finns och på planritningarna se var de här prioriterade föremålen finns och kunna rädda dem via trappan då. Vi har skapat såna här trappgående säckar så här och så där. Och vi har också kontakt då med räddningstjänstledare. Ja, nästa. Ja, undanförsel är ju en annan sak. Då har man kanske ett annat tidsperspektiv. Vi har gjort listor för undanförsel på 24 timmar, 72 timmar och en vecka. Och det var ju då med anledning av kriget i Ukraina. Och fler föremål skulle ju kunna tas undan. I en sån här situation så kanske ändå hissa fungerar. Men det kan vara lite andra föremål än de som finns på 100-listan. Som för övrigt baseras på 24 timmars listan. Men det är en annan sak. Men det finns också risker med att flytta föremålen. Man kan skadas i transport. Man vet ju heller inte kanske vart man ska transportera dem. Och hur de lokalerna är där med klimat och så vidare. Så man får väga för emot. Och de förberedelser man kan göra är ju att man har ett packmaterial så att man kan packa föremål. Nästa. Ja, och man kan ju alltid gå tillbaka och revidera sina priolistor och sina planer utifrån hur saker förändrar sig på ens museum. Det är ett levande dokument som ska uppdateras. Det kan komma till nyförvärv som är jätteviktiga och som blir prioriterade istället, som gör att listorna ändras. Och det här är otroligt viktigt att det måste inte vara perfekt från början. Starta i någon ände bara. För något lite som man har gjort är ju bättre än ingenting. Så börja någonstans och dela upp det i små bitar så det inte blir övermäktigt. För annars kanske man blir lite handlingsförlamad. Så att starta i en ände. Lite är bättre än inget. Nästa. Där. Vi såg den. Vi har såg den. Vår avslutningsdel. Ja, och vi vill tacka för oss. Ja.
Ja, men stort tack både Annika och Lina. Vad fint, jättekul att se. Och sorry för lite bilder. Det är de så här bildvisningsprogram som inte, så att jag ser inte alltid bilderna. Sorry. Vad heter det? Men frågor till er. Jag har nämligen först en fråga. Lina nämnde någonting med en trappgående, någon sak. Det lät som en väldigt smart sak som ni hade skaffat. Ja, det är en trappgående säckakärre. Man kan också kalla det. Säckakärre. Som ni uppförlandet säger. Tack. Lite översättning där från skånska. Tack, då vet vi. Ja, men det kan vara bra tips till andra då. Ja, men, och sen så såg jag att jag tror att Gabriella höll upp handen också. Var det en fråga för undrig? Nej, det var ingen. Nej, det var någon. Okej. Det kanske finns någon annan som har frågor till er. Det är glasklart. Jag tänker så här att är det någon man vill prata om de här frågorna, så tycker jag att man ska se till att prata med Annika och Lina, för ni har jobbat med det ganska länge. Och vad heter det? Jag hoppas ni inte blir mer ringda, eller hoppas att ni blir det utifrån ett perspektiv, men att ni hinner med saker. Vi tycker det här är jätteroligt och det är väldigt viktigt, så vi tar gärna emot frågor. Vi är ju inte klara med allting heller, och som Sofia nämnde innan, de har börjat med museerna och utställningarna, vi har börjat med magasinet, så vi har ju kvar våra att göra i själva utställningarna där vi också har viktiga föremål. Så det har ju vi framför oss också, så att vi är ju inte klara på något sätt. Men... Nej, och det är ju en ny problematik i det, så då lär vi oss nytt igen. Mm. Men ni får jättegärna höra av er till oss på Malmö museum. Bra att veta, jättebra att veta. Stort tack!